Hej på er, Bussborg här. Japp, det är bara några månader sedan jag släppte senaste videon. Men jag tänkte att det är dags att göra någonting åt det. Jag har varit ganska inaktiv på sistone. För att, nytt år. Liksom, nya grejer som händer. Vi flyttade till Linköping och ja, mycket sådär. Så att det har varit mycket annat som varit i fokus just nu. Och jag har varit lite såhär, ska jag fortsätta med det här och göra videor och sådär? Det tar ju så himla lång tid och varit lite omotiverad till på grund av det. Men i alla fall en liten uppdatering om läget förtjänar ni väl. Just nu står jag i Rysta, vid Rysta kyrka. Så ser kyrkan ut. Och ja, har 20 minuter kvar till avgång så kan lika gärna spela in en liten video. Jag har som sagt flyttat till Linköping och shit vilken skillnad det är. Bodde i Norrköping innan och jobbade här i Linköping och pendla fram och tillbaka med bilen. Herregud vad skönt att slippa det. Nu kan jag liksom cykla ner till jobbet på 10 minuter liksom och cykla hem på rasten och sådär. Men du vet, det blir en helt annan grej alltså. Jag vet inte om jag sa det i förra videon, men jag har fått fast anställning. Jag var timanställd i ungefär 3 år och då fick jag till slut erbjudande om att bli fast anställd. Så nu har jag månadslön och fast schema så jag vet vad jag gör ända fram till juni liksom. Det blir ju lättare att planera liksom, både tidsmässigt och ekonomiskt. Så mycket nice alltså. Jag och min fru har fått dille på fågelskådning och jag känner mig så himla gammal. Men shit alltså, fåglar. Oh my god alltså. För att dels är det liksom en fantastisk anledning att komma ut i naturen. Vi har snackat länge jag och min fru om att ja, men det hade varit kul att komma ut mer i naturen och vara lite mer så här, friluftsmänniskor och så. Men annars så bara, ja, okej, vi ska bli friluftsmänniskor. Ja, då går vi ut. Så du menar, nu kan man gå ut och ha ett mål, nu ska vi se så många arter som möjligt. Eller på det här stället ska det finnas den här arten eller... Eller man hör en fågel bara, shit, vad gör den här fågeln här? Och, ja. För det känns ju också lite som skattjakt liksom. Man kan jämföra det med Pokémon Go eller geocaching eller platespotting eller vad som helst. Och bara det faktum att, bara själva grejen att titta på fåglar och liksom bara se hur de beter sig och interagera med varandra. Det är otroligt, det känns som meditation liksom. Det är sjukt svårt att förklara, liksom få folk att förstå hur himla spännande det är. Men som sagt, det är inte utan att man känner sig som en pensionär. All right, tillbaka till bussnacket. Igår var spännande då. Första gången jag fick använda en brandsläckare i skarp läge. Jag kom till hållplatsen Aspnäsvägen och såg att det brann i en papperskorg. Och stanna till och så börjar med att ringa 112 och berätta vad som hänt. Och så frågar om jag hade någonting att släcka med. Och det hade jag ju. Jag har en buss full med brandsläckare. Så de bad mig att gå ut dit och se om jag kunde släcka branden själv då. Så jag gick ut och så tog med den där och drog ut sprinten och spruta i det. Och det slocknade ganska fort. Det var egentligen ingen jättestor fara. Det var inget i närheten som egentligen kunde ta eld och så. Utan det brann bara i själva papperskorgen som var i metall liksom. Men man vet ju aldrig så att jag släckte den. Och det blir ju upp en massa skum då. Det blir som rök från själva brandskummet. Och man fick det i munnen och det smakade skit alltså. Och jag sprutade någon gång till och så sa han, ja du förresten, stå inte för nära den här röken, bara ställ en bit ifrån så du inte får i dig det. Okej. Okay. Så ringde jag driftledningen och frågade, vad är rutinen nu? Ska jag komma in med bussen och sådär och hur gör vi? Och då bad de mig ställa den utanför verkstaden så att de fick sätta i en ny brandsläckare då. Och så skulle jag skriva en händelserapport om vad som hände och så. Så anropade jag trafikledningen också och felanmälde hållplatsen. Och sa att ni behöver nog en ny papperskorg där. En lite roligare nyhet. Vi har fått en ny buss till depån. Vagn 4480. Det är en manbuggy. 15 meter lång sån här landsortsvagn liksom. Som är stels, inte en sån ledbuss utan en manbuggy. Och alltså det är en av de finaste landsortsvagnarna vi har just nu. Den är nästan lika gammal som de här och våra andra landsortsbussar. Men den är i så himla fint skick. Den går som en klocka. Du vet, med många av de andra bussarna det är alltid någonting. Du vet, de kanske är lite ryckiga eller bromsar lite knyckigt eller så. Men jag vet inte vad de har lyckats. Det är någon svart magi de har applicerat på den här vagnen. Alltså, för att den...
Den beter sig precis som den ska. Den gör precis som man vill. Det underlättar ju, kan man ju koncentrera sig på andra saker än att tygla bussen liksom. Jag får göra en video någon gång och berätta om den. För den är någonting annat. Det ser lite annorlunda också. Om ni åker någonstans i Linköping så kan ni se. Dels det svarta numret på den står 4480 då. Och sen invändigt så är det röda såna här stolpar. Och lite andra säten så. Så att ja, ganska nice. Har jag ungefär 2 minuter kvar till avgång här. Så det är väl dags att göra sig i ordning. Men kul att ni tittade. Vi får se hur mycket busspår det blir i år här. Jag ska försöka jonglera med så många bollar i luften samtidigt som möjligt. Men det är inte så himla lätt alltså. Särskilt inte när jag och Lovisa har fått dille på fåglar. Men ni vet vart ni hittar mig annars. På Facebook, Instagram, Twitter. Sök bara på Bussborg, hittar ni mig där. Skriv i kommentarerna vad ni vill se framöver. Och ja, vad ni tycker om vädret. Och inte vet jag. Om ni tror att Sverige har någon chans i Eurovision eller inte. Jag vet inte, skriv vad ni vill. Jag läser allting. Vi syns hörni. Hej på er.